Träffar det Janne. Här får jag vet att han som ska handla till Virslund att här är Josef Abrahamsen från Thomas Dam. Körs väl. Vinnarna av kappisne. Jag blev vi på Strömmar. Vi har alltså ska halvtimme armbjörn in efter. Jag bestämmer alltså kan vi snå med att jag hade till Lotus och döma om underhåll och man vinner dyster och man spelar väl och Martin hade spatsar väl ja. Här säger men ja så just nu början kunde det vara bättre. Och är det viktigt för sig man måste bara vinna när man spelar. Nej, så absolut inte. Du kan vinna när spelar väl. Ja, nej korrekt. Men det har haft handlat kappningar som om det spelar i underhåll. Ja, jo, det är okej. Som säger början var vanligt men vi väntar när det finns. Ja, men det får så det du finns ju bara men det får så några batterier så att det under Geon Lee säger det så. 5 dagar det då.